Jag ska använda enhetscirkeln för att bestämma kosinus 180 grader. Så jag tar en punkt och rör mig längs den här bågen då moturs. Så att den här vinkeln som jag får då blir 180 grader. Och då har jag gått ända hit bort. Vi ska se om vi kan markera ut den punkten. Jag har gått dit bort så. Och så sen så drar vi en linje in till Origo. Nu ska jag se. Så där kanske vi måste göra. Varför fungerar inte det här då? Vi ska se. Jag drar min linje till nu. In till Origo. Så vinkeln är den här vinkeln. Och den är då 180 grader. Så. Och kosinus för 180 grader när jag rör mig på enhetscirkel så är alltid kosinus på enhetscirkeln detsamma som x-värdet. Och x-värdet för den här punkten här, det är minus 1. Så därför så får jag att vi kan skriva svar här. Kosinus 180 grader är detsamma som minus 1 eftersom jag befinner mig här då.